Metoden vi använder har sitt ursprung från Försvarsmakten och FOI, där vi sedan 1995 har forskat om hur man från luften kan hitta nedgrävda person- och landminor. I början var det rent militära behov för Försvarsmakten. Senare blev det humanitär minedetektion, där vi bland annat deltog i ett stort EU-projekt mellan 2001 och 2004 i Kroatien med syfte att hitta och identifiera hela minfält. 2005 såg Göteborgs Energi en artikel om oss och kontaktade oss med två tydliga frågor. Kan flygburen IR-tomografering vara ett effektivt sätt att hitta vatten- och energiförluster i ett helt stort fjärrvärmenät? Den andra frågan var, är det möjligt att därefter automatiskt detektera och klassificera eventuella läckage i hela nätet? Sedan 2007 har tekniken flyttats till termisk systemteknik och är idag en etablerad metod bland de stora energibolagen. Idag fortsätter vi löpande med forskning och teknikutveckling tillsammans med våra kunder och organisationer för att därefter maximera kundnyttan. Ett typiskt uppdrag har tre tydliga delar. Steg 1 är att på natten, när kontrasten mellan värmen från marken och värmen från fjärrvärmenätet är som störst, genomföra en mätning med en högupplöst värmekamera som sitter monterad under ett flygplan. Vi flyger stråk över hela fjärrvärmenätet och under en natt samlar vi typiskt in mellan 5000 och 8000 värmekamerabilder. I steg 2 sätts dessa bilder samman till en enda stor bild över hela nätet. På den stora bilden över hela området överlagrar vi sedan kartan över fjärrvärmenätet och låter vår egen framtagna analysmjukvara peka ut de områden som har en högre temperatur än normalt. Vi packar sedan in allt material i vår egen framtagna utvärderingsmjukvara som enkelt visualiserar de områden som vi har hittat för kunden. I steg 3 går kunden igenom de områden som vi har pekat ut och undersöker på plats vad den förhöjda temperaturen kan bero på. De flygoperativa utmaningarna vi har är ju många, men några av dem som också blir ganska uppenbara när man tänker på den här typen av operationer där det krävs så fint väder, så klart väder för att vi ska kunna flyga det på natten, så är det också associerat med dimbildning på morgonen. Det kan alltså vara så att vi har haft kristallklart fint väder hela natten och när vi ska åka och landa på morgonen så är det dimma och begränsad sikt. En annan utmaning är av mer banalt slag kan man säga, är bränsle. Det är inte självklart att vi får tag på bränsle på natten, utan det är något vi måste se till att tankanläggningarna är öppna och att vi har personal på plats när vi ska ner och mellanlanda och tanka. Sen har vi ju hela den här flygtillståndsdelen som faller in under flygoperativa. Det är inte bara att åka upp och flyga över Stockholm City, utan vi ska ha tillstånd för att komma in i den kontrollerade luften även på nätterna. Och alla de här utmaningarna, de är ju ständigt närvarande och något vi jobbar med. Men det är också något i den här verksamheten som är ganska kul. Det är ju därför vi håller på. Det är ju för att vi gillar att lösa problem och vi tycker att den här typen av utmaningar är kul att jobba med. Thank you.
Vi flyger enbart med tvåmotoriga flygplan. Och det finns två skäl till det. Det ena är att det givetvis är ett säkerhetsmässigt perspektiv på det. Att ha en extra motor om något skulle hända. Det andra skälet till att ha tvåmotoriga flygplan är att vissa länder ute i Europa tillåter inte den här typen av operation med enmotoriga flygplan. Så två saker, den ena rent flygsäkerhetsmässig aspekt och den andra regulatorisk. Ett typiskt uppdrag går till så att vi träffas runt 9 på kvällen. Vi kontrollerar att färdplanerna är uppladdade i datorerna. Vi tittar så att alla flygtillstånd är på plats. Kontakta flygtrafikledningen och se till så att de är beredda på att vi kommer komma in i mätområdet. Runt 11 så lyfter vi och antingen går vi direkt in i mätområdet eller så mellanlandar vi och tankar för att få så mycket tid som möjligt i området då. En typisk natt, 5-6 timmar i mätområdet och därefter antingen en tankning eller så går vi direkt tillbaks till vår bas i Jönköping. Och väl där så tankar vi upp datan till termosystemteknik som sen tar vid med efterprocesseringen då. For challenging aerial applications, we use a very special thermal imaging camera. It works in the 3-5 micron region, a really sensitive part of the electromagnetic spectrum. Now here we use an X8500SC from FLIR. It's got a 1280 by 1024 high definition detector, and this gives us very precise spatial resolution about the target on the ground. Because the aircraft is moving quite fast, the camera takes an image in less than 1/1000th of a second. This reduces motion blur and delivers a really crisp image. Efter att flygningen är genomförd, genomför vi en analys på materialet och plockar fram alla varma punkter ovanför fjärrvärmenätet. Vid återkommande uppdrag kan vi även göra en jämförelse mot förra mätningen. Allting packas in i vår utvärderingsmjukvara FU som enkelt visualiserar dessa områden för kunden. Detektionslistan i FU visar alla områden som vi har plockat fram. De kan sorteras på maxtemperatur, mintemperatur, area eller utstrålad energi i watt. Genom att klicka på en av dessa detektioner flyger man automatiskt dit och bilden för det aktuella området visas. Vi kan enkelt mäta temperatur i den här bilden. Om vi har gjort en jämförelse så visualiseras jämförelsen så här. Desto kraftigare röd färg, desto större förändring sedan den förra mätningen. Genom att dubbelklicka i bilden så kopieras koordinaterna från det området och dessa koordinater kan enkelt klistras in i till exempel Google Maps. Vi genomför främst dessa mätningar i norra Europa, men vi har även genomfört flygningar i till exempel norra Italien. Sedan starten 2005 har vi genomfört över 200 flygnätter åt mer än 70 olika kunder.